Ska vi göra kvicksand? Ja! Men här har vi potatis. Ja. 1, 2, 3, 4. Ja. Nu tar vi lite vatten. Det var en del. Nästan som jul. Och lite karamellfärg. Wow. Vi blandar nu. Okej. Okay. Ska du gegget här på mig? Ja, så det är för kladdig ju. När man håller på med det, smälter det då? Ena stunden är det hårt, andra stunden är det mjukt. Tack, tack. Vi vill leka med det här. Ja! Yeah.